God dag igen, jag tänkte vi skulle ta och smyga in lite grann åt webbhållet i det här och prata lite mer om webbhot av olika slag. Vi spenderar ju mycket tid på webben så naturligtvis finns det en hel del olika otrevligheter som kan hända oss här. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på några otrevligheter vi kan tänkas råka ut för. Och som stopp nummer uno så kommer vi fram till SQL injection eller SQL injection. Så, SQL injection handlar om att de flesta webbapplikationerna tar på något sätt någon inmatning ifrån ett formulär. Den här formulärinformationen som vi skickar kommer att exekveras på serversidan. Ofta ställs det en SQL-fråga baserat på den här informationen och den här informationen skickas vidare till en databas som ska utföra de här instruktionerna. Lite beroende på vad vi väljer att skriva in i rutan i formuläret så har vi då möjligheten att göra en så kallad SQL injection attack där. Så, en bra fråga att ställa sig är, vad är SQL för någonting? SQL är, hör öppna, en förkortning. Det står för Standard Query Language och är det programspråk som vi normalt sett använder oss av när vi vill kommunicera med en databas. Vi har en databas med information och för att kunna prata med databasen för att plocka ut information eller lägga till information så använder vi SQL för det där. Så SQL är språket som vi använder och pratar med för att kommunicera med databaser. Vi kan fråga till exempel om rader och vi kan fråga om kolumner och vi kan fråga om svar där vissa rader innehåller det här värdet och vissa kolumner innehåller det där värdet och så vidare. SQL är ett extremt spritt språk. De absolut flesta databaserna pratar med hjälp av SQL. Så, hur kan då en SQL-fråga se ut? Vi har orden select, from och where naturligtvis. Select, namn på en kolumn. From, namn på en tabell. Where, namn på något värde som vi är ute efter. Så vi använder select för att helt enkelt välja ut saker from en viss databas, where ett visst uttryck. Så på det sättet ser en SQL-fråga ut. Vi kan använda fler ord med vår SQL-fråga också. Order by är ett sånt där bra ord där man kan använda för att sortera svaret på något sätt. Vi kan sortera stigande eller vad heter det andra? Stigande eller sjunkande. Jag tror man säger så. Vi kan säga limit på det, att vi vill ha max 17 svar och så vidare. Men på det där sättet i det här fallet så skapar vi en SQL-fråga. På skärmen här har vi en helt vanlig standardfråga för att göra en login. Select stjärna from users where user är lika med och så kommer något värde från ett formulär, ett username. And password and pvd är lika med och så ett passwordfält ifrån ett formulär. Så på det här sättet ser en vanlig fråga ut, en vanlig SQL-fråga som vi ställer mot en databas för att göra en login. Och det är bland de vanligare ställena att göra SQL-attacker på. Genom att fippla lite grann med username eller password som är saker som användare matar in så kan vi då göra saker som kanske inte riktigt var planen från början så att säga. Om vi matar in speciella strängar så kan ju frågan som vi ställer till databasen bli så här. Select stjärna from users where user är lika med, och nu kommer fulheten här.
M or 1 är lika med 1. Nu backar vi tillbaka här. Välj ut alla användare som har usernamet. Och så vad är det för username vi är ute efter? Usernamet M. Alltså någonting, vad som helst. Or. Det vill säga eller på svenska. Och sen kommer en liten finurlig grej här. 1 är lika med 1. Hur mycket är 1 lika med 1? Det blir true. Det blir sant, eller hur? Det där är 1 lika med 1. Det är ett annat sätt att säga ordet sant, eller hur? Så, hur lyder vår SQL-fråga? Välj alla användare som har username M eller sant. Så i slutändan så kommer den här helt enkelt att släppa in mig. Jag har inte skrivit något lösenord alls. Jag har bara skrivit eller sant. Jag har lagt till lite grejer och som lösenord har jag skrivit eller sant. Vilket gör att jag blir helt enkelt insläppt på banan. Jag tänkte vi skulle ta och kika vidare på just det här. För det är just det här som SQL Injection i mångt och mycket beror på. En SQL Injection-attack blir möjlig när vi som tillverkare av webbsidor inte tillräckligt tvättar den input som kan komma ifrån textrutor. När vi låter informationen i textrutorna passera oss förbi in i ett skript som exekverar mot databasen, då gör vi möjlighet att låta någon göra en SQL-attack för oss. Om vi tar och tittar på ett mer verkligt exempel. Vi är på en webbsida där det står att söka efter en produkt. Låt oss säga att det här är Ikeas webbsida eller namnrutan längst upp på Facebook eller vad som helst. Vi skriver in att vi vill söka efter bla, det vill säga vad som helst. Nut or x är lika med x. Vad händer? Jo, vi söker efter produkten någonting, spelar ingen roll vad. Eller true. Resultatet blir att det här skickas till databasen och SQL-satsen skapas. Och vi kan här i den undre raden här nere se vad som faktiskt skickas till databasen. Det som vi skrev in i våran produktsökruta här, den texten, kommer ju att landa som variabel vid våran query. Queryn säger tydligt och klart, select prodinfo from prodtable where prodname är lika med någonting eller sant. Slutligen så blir den här SQL-satsen, välj prodinfo from prodtable where sant, det vill säga alla poster, allting som alla produkter som finns i databasen kommer att skickas ut som resultat till oss. Så på det sättet kan vi skriva en, om vi ska göra en sökruta för en produkt så kan vi skriva så där istället. För då får vi ut alla produkter som finns i databasen. Och det gjorde vi på grund av att vi gjorde en liten SQL-attack som skickade in arbitrary code som det heter på engelska, alltså kod som vi egentligen som webbprogrammerare inte ville ha in, men någon skrev det i alla fall. Det här är ju en bra början, jag tycker vi tar och gör det där lite elakare. Vilket ger oss den här rutan istället. Istället för att skriva in att vi söker efter bla, så kan vi väl ta och skriva in produktnamnet bla fnutt. Drop table prod info minus minus. Det som händer där är att vi söker efter produktnamnet bla. Det är mycket möjligt att den produkten inte finns. Skitsamma. Därefter kommer ett semikolon. Det vill säga nytt SQL-kommando. Man använder semikolon för att separera olika SQL-kommandon ifrån varandra. Vi gör första produktsökningen och hittar ingen produkt som heter bla. Vi kommer fram till semikolot och utnyttjar möjligheten att kunna skriva in en alldeles egen rad, nämligen drop table prod info.
Den tar helt sonika bort tabellen som heter just prodinfo. Alla produkter är numera borta. Vi tömmer helt enkelt tabellen. För att lyckas med det där så behöver man veta vad tabellnamnet heter. Nu finns det andra SQL-injection-kommando man kan använda sig av för att helt enkelt lista ut vilka tabeller som finns. Med den här tekniken så har vi naturligtvis möjligheten att kunna droppa tabeller, hela tabeller. Vi kan droppa databaser och eftersom vi kan droppa databaser så kan vi naturligtvis fråga databasen vilka tabeller den här databasen innehåller. Så det kan ju vara en lämplig första fråga. Vilka tabeller har du? Och sen när vi har fått reda på de tabellerna, då kan vi sätta igång och droppa någon av dem. Eller alla. Beroende på hur gott humör vi är på. När det gäller SQL Injection så har vi nu tittat på hur man kan droppa en tabell. Det finns ju mycket, mycket annat elakt man kan tänkas göra också. Vi kan lägga till nya poster i databasen. Vi kan lägga in oss själva som en admin i databasen. Vi kan göra inserts av olika slag. Vi kan lägga till vad vi vill i databasen. Ett ganska vanligt exempel är att man lägger in reklamlänkar i bloggar och så vidare. Vi kan alternera information som finns i databasen. Vi kan byta ut lite lösenord och så vidare för folk som ligger i databasen. Vi kan radera saker. Vi kan naturligtvis få tillgång till andra användares information också. Vi kan göra väldigt mycket roligt om vi har access till databasen. Så SQL injections är ju ingenting som vi vill stoltera med att vi har. Det finns som tur är en del skydd mot SQL injections. SQL injections blir som vi har förstått nu möjliga på grund av att man inte tvättar in data från formulär tillräckligt noga. Att kunna ta hand om indatan, att tvätta indatan, att leta efter fula tecken i indata, exempelvis enkelfnutt och sånt där som är definitivt ett fult tecken, i alla fall för det bästa. Jag tror att Bill O'Malley inte riktigt håller med eftersom han har en enkelfnutt i sitt namn, men det finns många tecken som är mer suspekta än andra. Att tvätta inputen som vi får ifrån formulär, det tycker jag är en viktig grej. Det finns funktioner i exempelvis POP som kan hjälpa dig att tvätta inputen på ett bra sätt också. Den information som vi får i ett formulär, den kan vi också behöva leta efter vissa ord så att säga. Om vi stöter på ordet input eller drop eller update eller någonting, då kan man ju börja och dra öronen åt sig lite grann, för där kan det ju faktiskt finnas något elakt som döljer sig i det här. Så det finns en del saker vi kan göra ifrån det här för att förbättra situationen och hindra oss från att kunna utföra SQL injection attacker. Jag tycker att ni tar en liten stund och läser igenom den här comic-strippen. Den är extremt bra och himla sann och förklarar det här med SQL injections alldeles tydligt. Så jag tänkte inte säga mer den här delen i alla fall, så ta och gör som så att ni tar och tittar på den där, pausa nu till exempel och kika på den där och så ses vi i nästa modul. Tack för mig!